Ja, då står jag här i Almedalen igen med Annika Winst, chefsekonom på Nordea. Vi har just avslutat ett seminarium, handlar om Sveriges konkurrenskraft. Där sjunker vi i internationella mätningar jämfört med andra länder, har vi gjort de senaste åren. Varför sjunker Sverige? Varför blir Sveriges konkurrenskraft sämre, Annika? Ja, jag tror tyvärr att det här är en ganska korrekt beskrivning, och det som ligger bakom det är att vi faktiskt inte har tagit tag i några viktiga strukturella reformer i nästan 10 års tid. Det vill säga även sista mandatperioden för förra regeringen så var man väldigt dålig på att göra viktiga reformer, och det kostar. Det är framförallt 3 områden som lyfts fram här. Det är arbetsmarknaden som är stel i Sverige. Det är skatterna, det är höga skatter inom vissa områden, särskilt inkomster av tjänst. Och sen så har vi även utbildningssystemet som får sin känga. Om du skulle titta lite på de här 3 områdena, vad bör göras? Vad behöver vi göra i Sverige för att förbättra situationen? Utbildningssystemet tycker jag nog är det absolut viktigaste att fundera över, och det handlar ju om att det är vår framtid. Vi pratar väldigt mycket om grundskolenivån och att vi sjunker i PISA-resultat och så vidare. Jag skulle önska att vi pratade minst lika mycket om spetskompetens och hög nivå. Vi har valt, eller den här regeringen har valt, att ge ungefär lika mycket pengar till alla universitet och högskolor. Jag tror att det är bra att vi har många universitet och högskolor för att få fler att läsa som inte annars hade gjort det, men vi måste ha ett par spetsuniversitet. Det måste vi ha för att kunna locka till oss internationell konkurrens, och det behöver vi för att kunna behålla huvudkontoren, för det är motorn i ekonomin och utvecklingen, och det är där vi ska vara i näringslivskedjan. Det är det allra viktigaste. Du pratade en del under seminariet också om infrastrukturen generellt i Sverige. Ja, det är ett problem. Infrastrukturen är oerhört viktig, och jag inkluderar utbildningen i infrastrukturen, men där ingår ju också den infrastruktur som vanliga människor tänker på. Alltså kunna resa mellan jobb och boende, att ha ett boende överhuvudtaget är viktiga frågor, men också finansieringen. Jag tror att allt fler företag måste skapas i Sverige. Vi har en historia där mycket av utlåning kommer från bankerna i Sverige och Europa jämfört med USA, där det är mycket mer andra finansiärer. Jag tror att vi kommer behöva gå mot ett amerikanskt håll, så då är det den infrastrukturen vad gäller finansiering som är oerhört viktig. Så att på bred front vad gäller långsiktiga strukturella reformer som gör att du och jag som privatperson, företagare, vet vad som gäller, då kommer vi fatta rationella beslut. Det var en synpunkt som framfördes här under seminariet. Det var lite grann att vi har en stel arbetsmarknad och att vi har höga skatter. Det är så att säga ett politiskt val som vi har gjort i Sverige med vår modell. Och att det är inte så mycket att göra åt det. Vad är din synpunkt på det? Tänker man så, då tycker jag man ger upp. Det är ingen bra inställning. Däremot tycker jag det är viktigt att lyfta fram att den svenska modellen har tjänat oss väl. Det vi nu ser i USA med Trump och Brexit i Storbritannien är en konsekvens av att klyftorna blivit så stora att folk proteströstar. Har man då inga andra ledare som vill ta vid, utan det blir starka populistiska röster som vinner makten, då är jag bekymrad. Så att inte ha för stora klyftor, det är viktigt. Jag tror dock att klyftorna kommer att växa i Sverige med tanke på hur befolkningen ser ut idag. Och då är det ju viktigt att kunna hantera det på ett vettigt sätt. Vad gäller arbetsmarknaden och skattesystemet, om inte vi är flexibla och förändrar oss när världen snabbt förändrar sig, ja, då kommer vi ju tappa både kompetens och skattekraft. Och det är något som jag tror att vi verkligen behöver prata om i framtiden. Det som i stort sett alla ekonomer önskar sig, det är en bred skattereform. Jag är tyvärr väldigt pessimistisk om att vi ska få den. Slutligen pratar vi lite om Brexit här, och om jag förstod det rätt så tycker du att det öppnar också möjligheter för Sverige. Hur tänker du då? Jag tänker att vi har inte de klyftorna man har i Storbritannien. Vi har ett mer sammanhållet land, och det ska vi dra nytta av. Vi har också företag som historiskt har varit otroligt duktiga på att vara flexibla, flytta dit efterfrågan finns, för att vi har varit små och tvingats att göra det. Det är klart att det hade varit mycket bättre om Storbritannien hade varit kvar. Det är ett land vi har hållit i handen i många avseenden. Men nu är de inte det, eller kommer förmodligen inte att vara det. Och då tror jag ändå att det svenska systemet, modellen med den företagsstruktur vi har, ändå är mer gynnsam än vad den är i många andra europeiska länder till exempel. Tack så mycket. Tack.